Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Först och främst, stort tack för all fantastisk respons på min förra video. Det gjorde mig så himla glad och så himla pepp på att fortsätta göra smaskiga videos tillsammans med er. Och idag ska jag göra daimdrömmar. Det här är alltså spröda vaniljdrömmar med knäckiga bitar av daim i. Bättre än så här blir det inte och dessutom är de superenkla att baka. Dagens recept innehåller 7 ingredienser, men med största sannolikhet så hittar du de allra flesta redan i ditt skafferi. Det du behöver är smör, hjortronsalt, vaniljsocker, vetemjöl, matolja, daim och strösocker. Och jag börjar med att arbeta ihop smör, strösocker och vaniljsocker till en krämig smet. Det här går jättebra att göra med händerna också, det är bara det att jag hatar att bli kladdig. Så jag undviker det till största möjliga mån. Men så fort jag har fått ihop det här till en krämig smet så kommer jag faktiskt att behöva gå in med händerna och arbeta ihop det här till en jämn deg. Gör man det med händerna så kommer det dessutom att gå lite snabbare. För att temperaturen från händerna kommer att göra så att smöret och strösockret går ihop mycket lättare. Men som sagt, jag hatar att bli kladdig. Äsch. Jag har inte tålamod för det här. Jag går in med händerna. Får vi tvätta händerna 71 miljoner gånger sen. Sådär, nu har strösockret, vaniljsockret och smöret gått ihop till en krämig massa. Och för att det här ska gå ihop nu och bli lite lösare så att det kan binda ihop vetemjölet och hjortronsaltet så kommer jag att gå in med matolja. Men det måste inte vara matolja. Det går lika bra att ha i solrosolja eller rapsolja. Det viktigaste är att det inte är en olja som har någon distinkt smak som till exempel olivolja. Så lite i taget med olja nu samtidigt som man rör om med händerna. Sakta men säkert så blir det här krämigare och krämigare. Jag brukar faktiskt använda fingrarna som en visp. Det är mest effektivast. Men du gör som du vill. Du kan lika gärna göra det här med en slickertopp. Men onödigt med disk tycker jag. Nu när vi ändå har kladdat ner händerna. Nu är det här krämigt och härligt. Se till att verkligen allt strösocker, smör och vaniljsocker går ihop med oljan. Sådär, och nu går vi in med de torra ingredienserna och det är faktiskt bara 2 stycken. Vetemjöl och hjortronsalt. Och trixet för de perfekta vaniljdrömmarna, både i utseende och konsistens, det är att inte hålla på och jobba med degen för mycket. Nu när du har haft i de torra ingredienserna så arbetar du ihop den bara tills det går ihop till en jämn smet. Inte mer än så. Kom ihåg att vi ska ha daim i här också. Så har du redan knådat massa innan dess, då har du knådat alldeles för mycket när du har i daimen sen. Och vi ska faktiskt inte knåda nu, det heter inte så. Vi arbetar ihop den. Men ni fattar vad jag menar. Sådär någonting. Nu ska jag tvätta händerna så att jag blir av med degen på min hand för jag tål inte det här längre. Så ska jag hacka daimen och ha i det i degen. I de här kakorna kan du ha i princip hur mycket och hur lite daim du vill. Det enda är väl att det inte är så kul om man bara får en enkel daimbit eller inte en daimbit alls i en viss kaka. Och sen är det så att om du har alldeles för mycket, även om jag inte tycker att man kan ha för mycket daim, så kan det vara svårt för kakorna att gå ihop. Men annars så är det bara att köra på hur mycket du vill. Jag har 3 stycken dubbel daim i min deg. Det tycker jag blir precis lagom. Sådär, nu är min daim färdighackad och jag ska ha i den i degen så att vi får de här vaniljdrömmarna med daimkross. Sådär, nu är min deg klar och det ska rullas till bollar och läggas ut på plåtar med bakplåtspapper. Med mitt recept blir det ungefär 32 stycken medelstora daimdrömmar. Men du kan egentligen göra dina kakor hur stora eller hur små du vill. Det enda du behöver tänka på då är att små kakor inte behöver lika mycket tid i ugnen som stora kakor. Annars är tillvägagångssättet och gräddningen precis densamma. Idag blir jag faktiskt lite sugen på att göra lite större daimdrömmar.
Det är ju så gott, och har man en stor kaka då behöver man faktiskt inte ta fler. Då har man typ 3 kakor igen. Hur bra? Du kan väga din deg och dela den liksom med hjälp av en våg så att du får exakt lika stora kakor. Det är inte så noga. Det enda är att de behöver vara någorlunda jämnstora så att det gräddas jämnt i ugnen. Men annars, har du inte en våg så gör inte det någonting. Gör så på fri hand och det funkar superbra. En annan viktig sak är att hålla ett ordentligt avstånd mellan bollarna på plåten. För de smälter ut när man gräddar dem i ugnen och du vill inte ha en enda stor jättedröm. Eller det kanske man vill ha. Men om du vill ha flera kakor, runda, inte deformerade, då ska du i alla fall ha ett ordentligt avstånd mellan bollarna på plåten. Så där, nu står jag här med 2 härliga proppfyllda plåtar med vaniljdrömmar med daimbitar i. Än så länge är de ogräddade, alldeles strax så de får ändra ugnen och så ska vi få äta upp de här goda kakorna. Jag kan lova er, de här kakorna blir inte långlivade hemma hos mig. Jag får alltid baka dubbelsats för att jag ska få chansen att smaka bara på en kaka innan barnen och min man har ätit upp dem. Men när vi ska snacka gräddning när det kommer till drömmar, oavsett om du har i daim eller inte, så är det absolut viktigaste att man inte gräddar dem för länge. För det finns en hårfin gräns mellan spröda kakor och hårda och torra kakor. Vi vill inte ha det sistnämnda. Så när man gräddar vaniljdrömmar så är det viktigaste att man liksom låter dem smälta ut, spricka upp, förlora den här glansigheten från smöret. Det betyder att liksom själva kakan är färdiggräddad. Sen tar man ut dem, låter dem svalna på eftervärme, så kommer de sen få den här härligt spröda konsistensen. Den karaktäristiska färgen för just vaniljdrömmar, det är typ åt det krämvita hållet. Men eftersom att vi har daim i de här så kommer den här chokladen runt om den knäckiga kolan att liksom smälta ut och avge lite färg på degen. Men håll koll så att de inte blir liksom gyllenbruna och torra och förlorar den här härliga sprödheten som jag älskar med vaniljdrömmar. De här kakorna ska gräddas på 175 grader över och under värme i 20 minuter. Men kom ihåg, tiderna är olika i olika ugnar. Håll koll första vändan i din ugn, sen kan du ta det lugnt medan timern sköter jobbet. Här har ni dem, världens godaste, sprödaste och härligaste vaniljdrömmar med knäckiga daimbitar i. Alltså de här kakorna är beroendeframkallande goda och som jag sa tidigare, gör dubbelsats. Tro mig, de går åt snabbare än vad man kan tro. Receptet det hittar ni en länk till nere i beskrivningen. Tyckte ni om den här videon och vill se fler videos så gilla, prenumerera och skriv gärna en liten kommentar så blir jag glad. Ta hand om er så länge så ses vi i nästa video. Hej då!